Eray dostlarla da geziyor. Yakın hadi Eray bana. Fakir Eray idi. Yaz günü ne kadar iyiler evi lakın. Bir akkola mı iyiler oraya gitti. Fakir Eray kaya. I need to break that people. Let the boss be alive. I'm not about to come back. I'm gonna need to say that again. Oh, I'm the Rick Zoran. Nay. Belasını verdin. Oh, what the hell? Draw the Rick. Zoran la Zoran bitch. Zoran la Zoran bitch. Hoppar också. Vad jag sa var en Murat Kirkavan Erdal. Amen. Team of the year för min team. Max ska det bli, men han ska inte bli längre. Team of the year, jävla Max. Han var i 90, du har blivit 85, jävla Max. Min jävla sonner ser hasta, Jojo. Let's go. De som ska bli team of the year. Det är fan Trevor, det är Jake the King. Det är Omot, det är jag. Säg det är Murat och Robin. Enda bögen är det gay. Och sen är det Murat Zengin Kamal. Sen det är Mikael Burak Özdemir. Och vad det är. Och sen vad heter det? Det skulle vara Yasin. Det där Kel Kamal inne i Kamal. Ja, det ska bli Gökkan. Och sen med Achekers. Det kommer vara, inte med Emre Alper. Vet du vem det blir? Allah belanı versin. Allah yoruldum boyunda. På Strygan kommer vara Emir Hayr Egema Jordada. Så lär vi inte kommer vara Naum. Hayr Etriya Jävel. Och så kan jag vara Majmunoid. Och så ska det vara vad heter det. Så Riven kommer vara John Hunter. Fett fy. Ja, nu. Det är klart att spela fett tråkigt också. Orkar. Nej! Det räcker! Det där är ju Ratice. Fett ful. Jag vill ha. Eris och Ratten. Majmus och Ratten. Nej! Let's go, we! Okej. Jag vill ha Tobak. Fett ful. Jag vill ha Shishko. Aj. Oh, forgot. Let me do this. All right. You know, today I'm working in the logger with Seymour. That's like one of my almost give me kissed. Let's go. Alfred har redan slutat i kopp. Fett ful. Det är bra. Vilken gratis vibe för att du Alfred. You know Alfred Molina för Dr. Octopus och Spider-Man. Oh nej. Skåra pistol. Vilket är Samsung med mig. Bara efter ett månad. Chefens iPhone är Samsung är min. Jag ska ladda ner Pet Town. Let's go. Jävla Simon. Vad tror du är fett bra jobbare? Vad tror du att köra arabare? Här är det kul brak. Ja, det är sakat och det blir ingen natt. Vill jag bara höra till vaniljakola? Åh, det är rejt kaffé här upp. Nej, om jag tar nu jag kommer gråta. Nej, Let's go! Hold up, Harry! Oh, you're the most challenge! Jag blev burr! Så jag ska gå och köra lite ghetto fame. Jag ska köpa lite pengar till Selemani. Jag har köpt ghetto för 200 kronor. Jag ska köpa till Selemani för 150 kronor! Och där nöjde sakrat och där vill med natten är Selemani! Let's go. We got it. Cecilia! Vadå, jag var fett bra, Simon bra, han jobbar i mig, jag var fett bra. Nej, jag var skitdålig, jag kan inte ens göra någonting. Vi måste ha något där med det gissiga och samma, så kan jag hoppa allt. Och då kommer en stadsdia, fett ful kabrod. Är det så guttusio? Guttumier, är det inte det fina matchen bakom nu?
Vilket sätt som man får inte skolka straffedomaren är blind. Du själv blind i se bjuk din äck. Ska bara bli fri. Let's go, let's go! Bury on the Bible, give it! Yeah, yeah, I'm gonna get the water, get your day up, yeah, I'm gonna work on the neck. Oh my god! Oh, then do it, how did you go? Oh, man, then you tell me, there is three to get me, I'm broken about how did you? Oh, then come here, man, y'all will say, wait, then I, get it, get you to go, what are you giving you? Kimse küçücük giriyor yeri yeri daha iyi gibi. Bir de kötü bir sallıyor herkes kötü. Aman işte. Ben o kendi küçücük beni de zayıfça kemik. Ben de neyin ayı gibi hepsim o da neyin de dev gibi uzun diye. Çık gibi. Oh. Well, I have no idea what it is. The daddy yeshil jija, the green goddess mask in the future. You know, Barry, the one is still only bananas. When he retires, as Kachamba de la Zabano and the Kassonger of the Valotland. Ay şaşırdı da sıçana lan ne çevki isim. Silahı da sıçtı teyya. Neydi yapıdı da? Ne boom? Boom abi. Your ass. Nathan the Raider tried to feed me that dolly. Ay abla silahı da bıyık. You must not bıyık ben adıyorsun. Max. And I'm really good to underrate of a dwarf, man. The dwarf is fell out of Allah. And all those sensors fell out of his wrist, dude. Whoa, what happened? Oh, no. Jävla Donny är Rodin! Vad tror jag ska dejta Zinnet? Nej, jag menar, Alina! Jag ska lura den här blockerade Kristina, han ska blockera den jäveln! När han kommer i Flemingsberg, jag ska gå till buskarna och filma han. Sen jag skriver det där han som rastar charmoros på pist i annars. Ja, det. Så han kommer börja gråta, det där sakatjojo. Kommer lägga upp det i YouTube. Okej. Oh, I got it. No! Mås hälfsis. Kommando och kallar det här området. Zaten jag bryr mig inte om kontrollen och säger Zaten hon har raided child. Och nej, this is for magic. Det startar med matchen till världen. Det är bra matchen. Sådär där boll på lite jag som går med och lite matchen med matchen. Och nej, men try not to laugh. Och så om jag skrattar ska dricka vit vin. Som jag fick från en fattig person som kom med varje dag till kåp och plocka lite skräp. Hörrni, vi jobbar, det var inte en kopp. Ibland de ropar till mig så homo till kassorna. Det är fan fängelse. Sen hade det skriker med det. Och jag gick in i kammal och tälla i det kastemet. Alltså, det där är hittat 2022. Men vad det guys said, Margaret. Because mine, Morgan was like 2 kilometers from behind. And then when he said, Margaret, she was like, yeah! Oh, what food! This is scintillating, you don't hear that! Let's go! Now we started press B, Ron! I didn't work at press B, Ron! And I got new people there too! You know, I had before Barry that did like a monkey, you know, he's a monkey, that's why. And then I got Hattie J, a little bit juju. And then we got a Simon, the long dick guy, you know. And then we got Jan, that's of course a damn, and I got that. And then later, though, we got Chris at that. You know, yeah, he's hostile, that's why. So we got like that. And now, and now we got Best. We got Best.
Anton! Oh, call him Benson! Hey, no! I can't do it! And when he loves, when he talking to him, he's like, let's get and in the quiet room. And then we got another colleague, and then God, it's a sprata. And then when that colleague thought he's like, and he's like, you know, he's like dying. And then we got a guy called Nimit. This guy, I kept it. He's like small GG. I got a green goblin. He's like a GG. But I'm dying, Rotten. But he's lost me. He walks like gently by my breath. You know. And then we get Helion, Helion like Diddle, Simon Till. Oh my god. And then we got two fat boys. One of them, or I don't know name, but I don't know how far he kisses the hanging ball.